Alltså jag trodde aldrig att jag skulle sitta i en bil på väg till GKs. Ska vi ta din GKs oskuld, Emilia? Jag har ju då ett stort samarbete med Ullared där jag har släppt en egen kollektion bara för dem. Och den släpptes i mars. Precis när pandemin slog till. Men det ska också bli väldigt, väldigt roligt att se din fulla kollektion i sin fulla blom. Det ska bli skitkul och den går så bra. Vilket gjorde att jag kunde aldrig vara där i butiken och hälsa på. Men nu så har höstkollektionen släppts och nu får man faktiskt resa inom Sverige. Så nu ska jag ner för första gången och se min fina avdelning. Alltså jag är superpepp och det ska bli så kul. Och... jag är glad att du är glad, Emilia, för jag har inte berättat för dig att... Vad skulle du säga nu? Nu kände jag direkt att du fick en annan röst. Jag skulle ju boka hotellrum på spa-hotellet och det var fullt där ikväll. Så att ikväll kommer vi bo på Ullared. Du skojar. Antingen blir det på campingen. Du skojar. Nej. Jo, du skojar. Nej. Emilia, hon har lite fobi mot camping, hon har fobi mot stora folksamlingar. Hon har fobi mot vattenland, nöjesfält och är lite rädd för Ullared skulle jag säga. Men det är jättebra för vi bor nära så då kan du shoppa och shoppa och ta med allting upp till hotellet. Och det väntar du med att säga när det är 30 minuter när kvar. När du är här. Spara 8 minuter, okej. Okay. Klart jag vill göra det. Kommer ni när? Ja, nu kommer vi. Nu ska jag se min kollektion för första gången. Det var ju lite roligt att när vi kliver in där genom Ullareds dörrarna så är den första vi stöter på Morgan. De säljer väldigt bra. Gör de det? Jajamän. Vad kul. Det. Nej, men det var nästan som att se tomten. Gud, tomten finns. Morgan finns. Ja, kul. Det ska bli jättekul. Vi vet inte var den är. Kan inte du visa oss var den är någonstans? Och Morgan är ju liksom en raritet på Ullared. Ja, men jag tror alla vet vem Morgan är. Jag tror till och med att Emilia vet det. Ja, verkligen. Det syns. Det är jättestort. Åh, okay. Jättestort. Vad kul. Vad har de tandborstar? Ja, men det, vänta. Tack så mycket. Ha en fin dag. Först. Ja. Vad hittar du nu? Vi skulle gå till dig först. Men jag hittade en bra stekpanna. 199 spänn. Och här är Novas favoritschampo. Color Catcher. Ja, jag vet inte riktigt vad det är, men det låter jättebra. Oj, jag trodde det var min som drog iväg. Pernilla, du måste vara här. Här är det. Det är nu du bara har en massa guldansikten. Så kommer vi fram då och så bara hör man. De spelar bara min musik på den avdelningen. Det är ju genialt. Okej, nu är jag alltså på GKs och ska för första gången få se min kollektion live. Nej, men de har verkligen tänkt till. Det är bilder på mig, det är bildspel med mig. Supernöjd, faktiskt. Skitkul.